Hej. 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 Äventyr. Hej. Hej. Hallå. Ja. Hallå. Vet du vad det skulle kosta om jag tog en taxi dit? Lika mycket som bilen kostar. Det är 9 papp. Ja, det är nästan lika mycket som bilen kostar. Nej. Bilen är 4 gånger så dyr som 9 papp. 4 papp? Och lite till. Du har ju sagt att du ska pruta ner ända till 25. Nej, det var du! Jag har sagt att jag ska försöka till 40. Okay. Jag låg halva natten och funderade på vad jag skulle klaga på. På äventyr. Ja. Ja. Långt. Här tror jag, ja, långt. Det är längst jag åkt med dig. Ja, det är det. Men det är inte längst jag åkt överlag. Det är näst längst jag åkt för en bil, kan jag säga. Alltså, vad är det längsta då? Kalix. Men det är inte så jävla... Det var typ 6 timmar enkel. Ja, okej okay då. Det här är 4,5 enkel. 4,5? Ja, 4 och något lite till. Tobbe gasa. Men det är så långt han kan inte ens beräkna. Det är ingen internet nu. Kör på E4. Det är ankomst 13:13. Det är 34,1 mil kvar. Det lät jättejobbigt. Oh. Kan vi vända om och åka hem igen? Nej, jag håller med pengar och så fixar jag det här. Det är typ 4 timmar dit och en halv. Och sen är vi där en timme och sen 4 timmar tillbaka. Ja, har du räknat med att vi ska äta då? Ja, ja. Du får ju ta driven. Ja, men vi kan äta på krysset bara. Det är liksom typ första max i Sverige eller någonting. Men jag är taggad att köra hela vägen hem. Ja, in och soppa snort. Ja, jämfört med vad jag äger så är det där näst snoppa... Snoppa snort. Connecten vinner. Ja, men, ja, men connecten äger inte jag. Det där är bokstavligt att den mest ekonomiska bilen jag kommer äga i så fall. Ja, det är det. Det är det. Ja, och det är liksom... Och det är 3 mer cylindrar än den mesta cylindran och 4 mer än 360. Aj. Och han drar mindre. Fattar vad Audin är dålig. Ja, alltså, han åkte inte ens 2 liter milen. Det är grejer. Alltså långkörning. Jävla HKS, jävla Need for Speed-dumpen som drar. Bara spruta soppa ur han. Jag är mest taggad på allt vi att du är stressad på det som ska hända sen. Ja, men jag... Du har aldrig varit det. Det har alltid varit sen. Vi gör det nästa år. Vi kan göra det någon annan gång. Men nu är det liksom... Ja, men... Vi måste lacka nästa vecka. Ja, eller när lacken kommer du beställa den i helgen, då kanske nästa vecka då. Ja, precis. Men det är ju för att, vad, egentligen, det här är ju inte alls planen egentligen som vanligt. Planen var ju en annan bil. Ja, men då var så slut. Det var ju fan inte värt, skit i dem, fuck that. Ja. Vi ska köpa en bil, den var inte inreggad i Sverige. De sa att, ja men vi gör ordningen, vi hör av oss om några veckor. De hörde inte av sig, det gick flera veckor, jag hörde av mig. De bara, ja, men den är ju sist prioriterad. Jag bara, ja, men får vi köpa den för att se så oreggad då? Ja, jag ska kolla vad vi gav för den så hör jag av mig. Då ringer han upp. Nej, alltså det är min fru som står på bilen. Här är knepet inreggat så att det är bara hon som kan regga liksom. Vi kan inte sälja den. Vi bara, nej men när kan du göra det här? Nej, alltså den är ju sist prioriterad. Jag bara, men om vi vill köpa den så kan vi liksom prioritera lite mer då liksom. För du har ju en potent köpare. Nej, det är väl så lite pengar i annan fall. Ja, nej, det är bara... Så vi gav upp. Ja. Det enda som skiljer på den här och den, det är väl någon årsmodell och färgen. Garanterat färgen. Garanterat färgen. Den andra var ju liksom exakt lackat som vi vill ha den. Ja. Men den här är ju absolut inte lackat som det ska vara. Men den är förmodligen... Men den här har en båge som inte den andra hade. Ja, den är förmodligen fräschare också, ja, egentligen. Ja, det är bara lite fix med innertak och byta ett bakljus och lackan. Ja. Ja, förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Kommer dit och sen startar den. Ja, som vanligt. Ja. Inte förvånad. Nej, och det är bara jag, Micke och Taxitobbe då. Taxitobbe! Som vet om det här. Ingen annan vet om det. Jag tycker vi, sen när vi kommer hem, då bara åker vi upp på gården och åker. Ja, bara, med lamporna, ja, och allt på bara. Ja. Det är sidovagn på skiten, det visste sadeln där. Ja, nu ser du. Du fäller ut en sidovagn. Det var fan skiten.
Berg, fan, fattar du det? Så snyggt att filma till. Ja, men elstation. Från den jävla pelletbyggnad. Vad fan ska jag filma? Allting ser ut som skit i Umeå. Ja, det gör fan det. Snart framme, Tim. Ja, ja! Typ. Vad tror du? Ja. På en skala 1-10, då slutar igen, tror du? Ja, eftersom den kostar hälften av alla andra gör på Blocket så antar jag att den inte är toppskick. Vad menar du? Men den är ju besiktad för under ett år sedan, så att det kan ju inte, den kan inte vara av. Nej, det kan inte vara helt slut. Nej, det kan inte vara helt av. Bara lite. Vi får se, sitter framman kvar och, fram, och typ skärman inte håller på att lossna bilen, så är det väl bara att ta han. Ja, får gärna gå framåt också och typ växla. Det vore ju trevligt. Ja. Jag misstänker att det kan vara problematiskt att hitta en växellåda, men... Nej, jag tror fan inte det. Nej, alltså, kanske det fanns rikligt med delar på bilens basen och laga. Kanske inte är så illa, men det är ju förmodligen drygt och dyrt. Ja, men det var ju flera hundratusen. Jaha! Jaha. Hej. Hej, vad har du gjort? Vi köpte en bil. Ska du stänga huvuden innan vi gör någonting så det ser ut som den är hel? Vad menar du, den är hel? Vi höll inte på att tappa styrningen alls för typ... I typ 10 mil. Vi fick, jag fick ta en tändstiftshylsa, så fick jag lägga den på marken, så fick jag ta dragskaft och slå den oval så vi kunde dra åt en tumbult. Vad är det för någonting? Kan du berätta om den? Jag kan berätta allt om den. Ja, att den är slut. Den är billigast på Blocket. De ligger ute ungefär mellan 70 och 80. Ja. Och vi gav hälften för den här, så att... För det är så jag njuter... Alltså, den går börna med. Den går börna med. Med tanke på att den är hälften så dyr som de brukar vara, så är han inte så slut som man kan tro. Nej. Bara lite slut. Ja, det är en... Speciellt styrningen. Det är en Ford. Så det är en Ford Crown Victoria, en P71, så en polisbil. Och en... Med massa tillbehör. Massa tillbehör. Vi fick med coolramp. Riktiga putt. Riktig putt-putt. Riktig putt-putt. Polis putt-putt. Blåljus, rödljus, ledramp. Här ska vi in. Den ska vi åka byta. Men bak är det enda vi... Ja, den här är vi nöjd med. Den här är jävligt nöjd. Den här funkar, typ. Här är det också blixtljus, rött och blått. Och det är modellanpassat och det är det väl enda som vi inte ska byta ut i princip. Jag tror det. Faktiskt. Resten är... Det här är... Vi ska byta ett bakljus, vi ska slipa. Slipa. Kanske spackla lite. Ja, för det är början. Ja, men det är början. Ja. Andra sidan var lite värre. Ja, det är. Men inte så farligt, men det är bubblor hela vägen. Men tanke på, han hade ju varit i Sverige sedan 2006 eller någonting, eller kvitton har vi hittat. Men något mer fränt för den här bilen. Det är en dosa där. Sen är det en mikrofon där. Nu kan man greja här, och så kan man bara, Micke! Den funkar! Ja, lät han högt? Jaså! Ja, någon som cyklar på... Ramlar! Den kan man heta Micke. Jag vet. Och så här är vi en badrumslampa här, en toalampa. Det är original på P71, det är badrumslampa. Ja, det är badrumslampa. Så lackas. Ja, vi har planer i två steg här. Ja. Så steg ett. Vänta. Så. Så steg ett. Vi ska göra ordningen. Lackan i svart och vitt. För att, vad är det för mening att ha en polisbil om den är i svart och vitt? Ja, så är det. Och så ska vi centrumvända fälgarna. Ja, men inte nu. Nej, men jo. Det går fort. En kväll. Nej. Jo. Traktorn va? Nej. Jo, det funkar så. Under vintern. Eller till nästa säsong. Då ska vi bygga luft. Ja. Men det kommer jävligt fort. Kom du till det här att vi ska lacka nu? Typ nästa vecka? Ja, nej, men nästa vecka för oss. Ja, men okej, okay, det ni ser nu, det är maj, 20 maj nu. Ja, ja. 2020. Ja, 20 maj 2020. Ni kan, ja, ni förväntar sig att se den här kanske februari 2021. Kanske, nej. Jo, kanske. Är det för tidigt? Nej, men det stämmer nog ungefär. Ja, men vi ska väl åka vidare vi. Antar jag. Ja, nu har vi skruvat åt styrningen, så nu är det inte ett kvarts varvsgap. Nej, det kanske bara lite grann. Bara lite grann. Får vi gå igenom lite mer detalj när vi kommer hem kanske. Jo. Ja.
Jävligt trovärdig massa, by the way. Tack. Ja. Vi köpte den på dollar i Övik på väg ner. Ja. Jag trodde du fick han med bilen, ja. Nej. Att vi, det... Jag och Tim gick in på dollar i Övik och köpte polismäster och fake mustasch. Hej, Jor. Hej. Kan du inte köra någon sexig röst? Nej. Ja. Alltså en riktig snukbil. Jag har alltid velat haft en sån här. Du kan fråga Morgan, jag funderar på bygden typ 3 gånger. Ja. Jag en gång tänkte jag köpa din S10 och göra en. Fast sen insåg jag att det var en dum. Det var jävligt mycket jobb. Och sen, blink! Och sen de efter. Du skulle ha hört den. Du var där, jag skämdes nästan. Ja. Och sen så, han bara, men det här är valet här. Och så han berättade alltså 20 minuter konstant och vad som brukar vara fel och vad som inte är fel. Och så, jag bara, men jag har aldrig sett det som en verklighet. Det kommer här runt hörnet. Nej, inte jag heller. Sen när vi har poliskittan, då vill jag göra någon sån här typ. Typ med de här fake grejerna, fake mustascher. Ja. Och typ en... Exakt typ en, vad jag tänker på. Ja, pilotbrillor, typ en papper. Sån här liksom. Och sen typ fara ut och stoppa, alltså typ fake stoppa. Ja. Ja, precis. Jag ska ha sagt att du ska fake stoppa lite, så ska vi gå framåt. Vad god kapp och kan inte skaffa gummibatonger och spöa skit? Ja, men, så folk var förbi va? Vi köper varsin såhär svart dildo och då bara mjöing liksom. Ja, jag är på. Lägg dig på knä bakom och kolla diffkåpan. Den är sport. Gör det. Den är sport. Allting är sport på de här. Ja, men diffkåpan är extra sport. Ja, faktiskt. Du vinner med sport för det mål. Är den sån där med fräsiga kylflänsar? Nej. Den är... Kram! Gick den där rasa. Oh! Det är någon på grepp och så kör han över oss. Skitbra! It's the son of the police! Oh, jävlar vad säckad han blir! Alltså, den är... Micke! Du behöver inte airride om du har 3 pers med det! Alltså! Hur far de? Attitude.